Et tall B er 50% større enn C. Et annet tall A er 50% større enn B. Ok, vi tittar på det først. Om vi tenker på C, som er 100%. C som er 100%. Så det må svare 0,5C er 50%. Vi använder den principen. Så vi har B är C addera med 0,5C. Det är 1,5C. I samma tanke besörjar då A är 50% större än B, så det är också 1,5, men denna gången B. Men kom ihåg att B, den här B, är den B som motsvarar den B. Så vi ska titta på det, så har vi 1,5. Så istället att vi skriver B, vi skriver 1,5C. Så 1,5 multiplicerar med 1,5, det är 2,25. 15 gånger 15 är det. Man har använt dessa tal många gånger. Så kommer man ihåg dem. 2,25C. Så är det A dubbelt så stort som C, men det är ju falskt. Alex tänker rätt, fel menar jag. Så är det svar. A är 125% mer än C. Därför att vi har ju C är ju 100%, så det betyder vi har här C plus 1,25C. Då är det här 125%, det här mer, om man ser så. Det är ju A. Så vi har 100% här plus 100% av C, och sen har vi 125% av, jag skriver här då, av C. Det betyder att A är 125% mer än C. Inte dubbelt så mycket.